Vad är det som hänt med Sofie? Hon sitter anhållen. Misstänkt för anlagt en del bränder. Men det är inte hon. Hur vet du? Jag bara vet det. Hur är din och Sofies relation? Komplicerad. Under en sommar så bodde vi typ min faster i skärgården. Kom varandra ganska nära under en tid. Vi var väl ensamma på varsitt sätt. Vi behövde väl varandra, jag vet inte. Mm. Det var vad du vill. Vadå? Du ville att jag ska säga att det var Sofie som gjorde det. Men det gjorde hon inte. Vem gjorde det då? Jag vet inte, men skyll för helvete inte alltid på Sofie. We can light it up, up, up. So they can put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can put it out.